skolan är igång. Så du kan inte ens ha semester med dina barn. Du kan vara hemma. Vädret, ja, det kan nästan ibland, och det snöat i maj, är inte en perfekt period. Och sen ska du jobba hela den varma delen på sommaren. Lika väl som du skulle få semester i september. Samma där. Andra som du umgås med har ofta inte ledigt. Och inte dina barn, för de går i skola. Så konsekvenserna är tillbaka 100 år, känns det nästan som. Jag hoppas att med de här förslagen som kommer att man gör det tydligt för alla anställda i Sverige på våra företag vikten av att vara organiserad och medlem i IF Metall. För ju fler vi är, ju större rust har vi. På många arbetsplatser är vi många. Och på många arbetsplatser kan man faktiskt, när man hör de här förslagen, kanske som industriarbetare tänka, ja, är det så här jävligt? Det är inte bara vad de säger, utan det är det här skarpa förslag. Så kanske man tar ett beslut om att faktiskt bli medlem, vilket gör att vi får en ännu starkare röst gentemot arbetsgivaren.